och det är dags att vi välkomnar fantastiska Rasmus! En varm applåd till Rasmus! Hej, välkommen! Varsågod! Underbart, underbart! Välkommen! Hur känns det? Jättebra, tack för att du får vara här. Ja, fina Rasmus, kan du berätta om ditt livsresa? Från Hässleholm till Huddinge kommun. Jag är född och uppvuxen i Hässleholm i nordöstra Skåne. Bodde där cirka 20 år. Sen studerade jag i Lund, statsvetenskap, som många politiskt engagerade gör. Bodde där i cirka 4 år. Yeah. Flyttade sen till Halmstad, där jag jobbade 2 år för SSU. Flyttade sedan upp till Huddinge. Helt otroligt. Och berätta om din roll, vem du är. Jag är oppositionsråd för Socialdemokraterna i Huddinge och också gruppledare för Socialdemokraterna i kultur- och fritidsnämnden, där vi bland annat då handlar om idrottsfrågor, kulturfrågor och föreningslivsfrågor. Helt otroligt. Dagens ämne handlar om ett starkt föreningsliv. Vad betyder det för dig? Jag tycker att föreningslivet har en väldigt viktig roll i samhället. Där det dels handlar om att ge invånarna i kommunen, om det kulturella upplevelser eller idrottsupplevelser, friluftsupplevelser. Men också en väldigt stark social dimension. Att främja integration, det ser vi både på kultur- och idrottssidan. Jämställdhet, demokrati. Så ett starkt föreningsliv är verkligen en starkt bidragande orsak till ett samhälle som mår bra och där medborgarna är engagerade och känner inflytande. Så jag själv är en bakgrund i föreningslivet, både genom idrotten och Rädda Barnen till exempel. Ja, berätta lite. Jag började med innebandy när jag var ganska ung och höll på med det typ i tonåren. Och sen ägnade jag mig några år åt friidrott. Och sen tillbaka till innebandyn som jag hade svårt att släppa. Och så har jag varit bland annat engagerad i Rädda Barnen i styrelsen när jag bodde i Halmstad. Så på olika sätt har jag... Du upplevde den här föreningslivet? Ja, det har bidragit både med såklart väldigt mycket vänskap och roliga upplevelser. Men också att man har sett hur föreningslivets funktion där... Där väldigt många kände att de hade en roll, fick nya vänner och också höll sig borta från andra saker. Både mindre liksom, bus och stök, men i vissa fall så såg man att våra kamrater som kanske inte hade en meningsfull fritidsaktivitet hamnade lite på glid och vissa in i kriminalitet. Så jag ser verkligen att föreningslivet har den här viktiga sociala funktionen som jag verkligen vill stötta på det sätt jag kan i min roll. Det är fantastiskt som du beskriver. Men jag undrar, hur kan man ta vara på de här goda krafterna? På olika sätt. Ett tycker jag är det här att mötas och samtala och sprida bilden av exempelvis allt fantastiskt ni gör här i er förening. Men sen också såklart se vilka resurser man kan tillföra. Det kan handla om både lokaler eller ekonomiskt stöd eller praktisk hjälp med mera. Men överlag att verkligen signalera värdet av ett föreningsliv, upprätthålla en dialog och att man från kommunens håll ser att även om det inte är vi som driver verksamheten så kan vi ha en aktiv roll i att stötta, att uppmuntra och stötta alla ideella krafter. För det är, på tal om min erfarenhet från föreningslivet, om man tar Rädda Barnens styrelse, det är ju ett, det tar mycket tid, det är ideellt och ja, många som är engagerade i föreningslivet gör mycket annat. Så att man från kommunens håll som stöttar på de sätt man kan för att underlätta för den här väldigt viktiga verksamheten, det tror jag är väldigt värdefullt. Du kan leva länge. Ja, exakt.
Vad tycker du om en långsam turné? Och varför är det viktigt att träffa kommuninvånare och bli närmare? Jag tror närmare medborgare. Ja, förtroendet för oss som politiker och förtroendevalda, det upplever jag har mycket, det grundar sig mycket i att de vet vilka vi är, vad vi gör, att vi visar oss, har en dialog. Det finns mycket internt man måste göra som politiker. Sitta på möten, läsa dokument med mera. Men det är fortfarande samtalen med Huddingeborna som jag ser som det allra viktigaste. Det är den kommunikationen, ja, som du bygger. Det är för alla som bor i Huddinge som vi driver politik och som vi vill vara med och utveckla kommunen. Och det är klart att vi som politiker har våra idéer och tankar, men jag tror att de blir ännu bättre om vi utvecklar dem i dialog med människor som bor i våra olika områden. Att man inser att man kommer inte på alla bra idéer på sin egen kammare, utan det är samtal med kommuninvånare, representanter för föreningslivet, med flera. Men du besökte flera föreningar. Vad upplevde du? Jag har fått ett väldigt bra mottagande. Det har varit roligt att både lära sig mer om verksamheten när de berättar, men i många fall har jag också, deltagit i verksamheten. Några exempel är att jag har spelat cricket med Huddinge Cricket. Jag såg att det här är deras ordförande här som gäst för ett tag sedan. Och jag har spelat basket med Huddinges baskettjejer, för att ta några exempel. Och det är en väldigt... Det är ett väldigt roligt sätt att lära sig mer om verksamheten, skapa en relation med föreningarna och göra det lättare för fortsatt kontakt. Man har varit där, man har träffat dem, man har uppbyggt en relation. Ännu mer djupare förståelse. Ja. Det finns ju väldigt många föreningar, om vi tar det som exempel i Huddinge. Så att träffa dem, att se, det gör ju att man får en djupare förståelse. Både kring saker man kanske kände till sen innan, men också helt nya saker. Och ju mer kunskap, ju mer erfarenhet man har, desto lättare upplever jag det att är att sen fatta beslut. Och det är inte så att ett föreningsbesök innebär att allt någon säger till mig att jag har möjlighet att förverkliga det. Men det, som sagt, det skapar ytterligare kunskap för mig. Och förhoppningsvis så finns det saker som man i dialog sen kan ta med sig, försöka förbättra och återkomma med vad vi har gjort och vad vi kan göra för att hjälpa till. Ja, det är fantastiskt. Huddinge kommun växer och växer. Vad tycker du nu att så länge som Huddinge kommun växer och så många invånare också växer? Men vad tycker du, hur kommer det påverka föreningsliv? Det är en väldigt viktig fråga att föreningslivet och föreningslivets möjligheter, resurser och utrymmen hänger med. Det finns ju konkreta exempel att vi ska ha idrottshallar, fotbollsplaner, men också lokaler för kulturföreningar som er. Och det är en väldigt viktig aspekt att tänka att när Huddinge växer att vi måste bygga med all samhällsservice, och då är det bostäder såklart, och det är förskolor och vägar, men också det människor gör på sin fritid. Ja, den är viktig också. Mm. Men genom det här med idrottshallar, hur kan ni påverka att varje område ska ha en bra idrottshall, en bra trygghet och bra plattform att folk ska röra på sig och påverka varandra och varandras hälsa? Ja, men det är en jätteviktig fråga, och lite som du delvis säger, så vi har ju väldigt, en väldigt stor kommun, och våra områden skiljer sig åt, och det är också en del geografiska avstånd mellan flera av dem, så man måste titta på varje område för sig och se att man kan inte vänta sig att någon som bor i Masmö eller Håby ska åka till andra änden av kommunen, utan dels vill de ha det där de bor, och i andra fall kanske Botkyrka eller Stockholm är närmast. Så som sagt, vi måste se för varje område i Huddinge hur behoven ser ut, och
Ja, vi kan ju konstatera att Huddinge har utmaningar här att bygga idrottshallar, bygga ytor för spontan aktiviteter, om det så är idrott eller kulturutövande. Och där vill ju vi göra en inventering av hur det ser ut i de olika områdena och skapa nya anläggningar och lokaler där det behövs. Det finns lite olika saker som kan kanske göra det här lite rörigt. Men en sak är att Socialdemokraterna styr nationellt. Så då tror många att vi styr också i Huddinge. Men så är det ju inte. Här är vi i opposition. Men också att vi är en kommun där många som jag är inflyttade. Man kanske bor här, jobbar i en annan kommun. Och av flera anledningar inte har jättebra koll på politiken i Huddinge. Så att det kan vara flera skäl till att man inte vet vilka som styr, och om jag kommer ut och träffar en förening så vet man inte riktigt om det är jag som bestämmer eller inte. Så det är ju för både oss opposition och för de som styr är det klart viktigt att försöka göra det så tydligt som möjligt. Men jag i min roll då i opposition så intresserade mig inte så mycket att sitta vid sidan och gnälla, utan jag vill ändå försöka göra vad jag kan. Och där var det här wifi i hallen ett konkret exempel att vi även i opposition kan vi ju lägga förslag som vi tycker är viktiga och sen försöka få fler att dela vår uppfattning, vilket gick bra i det här fallet. Det är fantastiskt, underbart. Idrottsföreningar får mycket mer uppmärksamhet av kulturföreningar. Vad tycker du, hur kommer det bli i framtiden att man ska ta vara på alla båda föreningsliv och kulturföreningar också ska känna verkligen delaktiga saker som de gör också har stor betydelse? Vad tycker du om det? Det är en väldigt viktig fråga, och jag har ju själv min bakgrund i idrottsrörelsen, så jag vet ju alla dess fördelar, men jag vet också hur stor den är och att det lätt kan bli en övervikt för idrottsföreningar på grund av att de kanske lättare gör sin röst hörd eller har mer resurser med mera. Så det är en viktig sak att få oss som kultur- och fritidspolitiker att ha det i åtanke att inte glömma bort kulturperspektivet. Och det är något som jag känner är en fråga jag vill arbeta mycket med. Vi har ett fantastiskt kulturliv i Huddinge som vi ska stödja. Och det handlar om saker som vi pratade om tidigare. Både att upprätthålla en dialog mellan oss politiker och kulturföreningarna. Se över hur vi kan stötta på olika sätt, om det är praktiskt eller ekonomiskt. Men också en väldigt viktig aspekt på kulturområdet. Det tycker jag att Huddinge kan bli bättre på att ta hand om den konst och kultur vi har. En fråga som vi har drivit på olika sätt. Och ett konkret exempel finns här över gatan på vägen upp till Myrstugeberg. Där var ett konstverk. Där är mitt Huddinge som vann skönhetspriset för några år sedan. Och där belysningen har varit trasig i över ett år, tror jag. Och det är en fråga som vi har lyft i både kommunfullmäktige och i Huges organ. Att den inte är upplyst. Det gör inte bara att det blir otryggt på platsen, utan det är också en kulturell förlust att det här konstverket inte syns när det är mörkt. Och det finns fler sådana här exempel på konstverk runt om i kommunen där skötseln av dem kan förbättras. Så, och även om det ligger då på Huges ansvar, så tycker jag att det är viktigt att vi som kulturpolitiker inte backar undan för att det inte ligger just i vårt ansvarsområde, utan det är fortfarande en kulturfråga, och då får vi se till att kommunens bolag arbetar med det även om det inte ligger i kulturfritidsnämnden. Fantastiskt. Jag är jätte tacksam. Tack för att du finns. Tack för att du engagerade dig. Och vi ser fram emot nya utmaningar.
och satsningar. Fantastiskt! Underbart!